Lektion 1. Juridiska färdigheter. Att försvara människor är avgörande och advokater måste kunna tala bra. Absolut. Kommunikationsförmåga är avgörande inom det juridiska området. Det är fascinerande hur mycket förberedelser som går åt till att presentera ett ärende. Ja. De måste formulera sina argument tydligt. Jag skulle kunna vara snickare och jobba med händerna istället. Det är ett unikt val. Båda vägarna kräver engagemang. Sann. Jag beundrar de färdigheter som krävs i båda yrkena. Låt oss fortsätta diskutera våra karriärsträvanden. Det är inspirerande. Jag skulle älska det. Att utforska alternativ är alltid spännande. Lektion 2. Hälsomedvetenhet. Det finns sjukdomar som barn kan få, som påssjuka. Ja. Påssjukan kan göra att man får knölar i nacken, eller hur? Exakt. Det är viktigt att utbilda föräldrar om vaccinationer. Absolut. Medvetenhet kan förhindra utbrott. Har du sett några kampanjer nyligen om barnvaccinationer? Jag har. Skolor främjar i allt högre grad hälsoutbildning. Det är jättebra. Det är viktigt för samhällets hälsa. Ja. Låt oss fortsätta att stödja dessa initiativ. Jag håller med. Tillsammans kan vi göra skillnad. Lektion 3. Syfte och service. Tid och evighet flätas samman med vårt syfte i livet. Ja. Att uppnå vårt syfte uppfyller ofta vår plikt gentemot andra. Exakt. Service till samhället ger livet en djupare mening. Jag håller med. Att hjälpa andra berikar verkligen våra liv. Har du tänkt på hur ditt syfte påverkar dina handlingar? Ja, att tjäna andra är en prioritet för mig. Det är underbart. Låt oss fortsätta att utforska hur vi kan bidra. Definitivt. Det är en givande resa att ge sig ut på tillsammans. Jag är spänd på att se vart den här vägen leder oss. Lektion 4. Hitta rätt passform. Det är viktigt att hitta kläder som sitter bra, eller hur? Absolut. Dåligt passande kläder kan få vem som helst att känna sig obekväm. Ja. Jag föredrar kläder som kompletterar min kroppsform. Exakt. Har du hittat någon favoritbutik för välsittande kläder? Jag älskar att shoppa i butiker som erbjuder skräddarsydda alternativ. Det är en bra idé. Personalisering kan göra stor skillnad. Ja. Låt oss shoppa tillsammans någon gång. Jag skulle älska det. Det är alltid roligare med en kompis. Jag kan inte vänta. Lektion 5. Vikten av pauser. Semester är avgörande för våra liv. Absolut. De ger en paus från vardagen och ger glädje. Ja. Det är uppfriskande att gå undan och ladda om. Exakt. Har du tagit några minnesvärda semestrar nyligen?
Jag gick till stranden förra sommaren och det var härligt. Det låter underbart. Stranden är så avkopplande. Det är det verkligen. Jag älskar ljudet av vågorna. Låt oss planera en resa tillsammans snart. Jag skulle älska det. Det är alltid roligare med vänner. Lektion 6. Kvalitetstid med familjen. Jag gör det till en punkt att spendera kvalitetstid med mina nära och kära. Det är så viktigt. Familjetid stärker våra band. Ja, det skapar bestående minnen som vi kan vårda. Har du planerat några släktträffar nyligen? Jag har. Vi ska ha picknick i parken nästa helg. Det låter härligt. Vad ska ni alla göra? Vi kommer att spela spel, dela historier och njuta av god mat. Det är perfekt. Jag hoppas att ni får en underbar tid tillsammans. Tack. Jag ser fram emot det. Lektion 7. Spännande planer. Det låter kul. Är det någon specifik vara du letar efter? Ja, jag hoppas kunna hitta en ny klänning till den kommande festen. Bra val. Vilken stil tänker du på? Jag lutar åt något färgglatt och flytande till sommaren. Det låter perfekt. Den typen av klänningar är alltid så bekväma. Exakt. Jag vill ha något jag kan bära hela dagen utan att känna mig begränsad. Låt oss kolla in den där söta butiken nere på gatan. Ja. Jag har sett några bedårande outfits i deras fönster. Jag kan inte vänta med att se vad du hittar. Lektion 8. Att observera anomalier. Ursäkta mig, jag märkte något ovanligt nära hotellets entré. Verkligen. Vad såg du som fångade din uppmärksamhet? Det verkar finnas en konstig målning på väggen som inte fanns där tidigare. Det är intressant. Är det en del av en konstinstallation? Jag är inte säker, men det verkar som det kan vara det. Låt oss fråga hotellpersonalen om de vet något om det. Bra idé. Det kan leda till några fascinerande samtal. Ja. Jag älskar att upptäcka nya saker när jag reser. Låt oss ta reda på mer. Lektion 9. Forntida sätt. Det är fascinerande att tänka på hur våra förfäder levde för 1000 år sedan och förlitade sig på jordbruk, jakt och fiske för att överleva. Absolut. Kan du tänka dig att vakna upp varje dag med solen och veta att du var tvungen att samla mat till din familj? Det måste ha varit en rejäl utmaning. De måste känna landet så väl, eller hur? Ja, de behövde förstå årstiderna, djuren och växterna. Allt handlade om överlevnad. Och tänk på lagarbetet. Familjer samlades för att jaga eller plantera grödor. Rätt. De var tvungna att förlita sig helt på varandra. Tror du att de hade någon fritid? Möjligen, men jag antar att det var sällsynt. Ändå måste de ha funnit glädje i sina enkla liv.
Ja, kanske runt elden dela historier efter en lång dag. Det låter ganska speciellt. Jag håller med. Kopplingen till naturen måste ha varit mycket starkare då. Lektion 10. Utkastet. Visste du att Buffalo Bills 1969 draftade en spelare för $1000? Det är en liten summa jämfört med dagens löner. Föreställ dig hur mycket spelet har förändrats sedan dess. Exakt. De första åren måste ha varit tuffa för spelare att försöka skapa sig ett namn. Rätt. De spelade med sådan passion, inte bara för pengarna utan för kärleken till spelet. Det är otroligt hur långt NFL har kommit. Nu tjänar spelare miljoner. Ja, och spelen är en så stor del av den amerikanska kulturen. Det är svårt att tro att det började så ödmjukt. Sann. Det är inspirerande att se hur engagemang kan leda till framgång över tid. Absolut. Tror du att den tidiga spelaren skulle ha föreställt sig denna typ av utveckling? Förmodligen inte. Det måste vara overkligt att se hur mycket sporten har vuxit. Lektion 11. Avskaffad. Det är intressant att tänka på hur vissa metoder avskaffades i delar av USA och de brittiska öarna. Ja, vissa förändringar var nödvändiga för framsteg, men de var inte alltid lätta. Exakt. Människor var tvungna att anpassa sig till nya lagar och sätt att leva. Det måste ha varit en betydande anpassning för många samhällen. Säkert. Vissa kan ha motstått förändringarna och känt en djup koppling till det förflutna. Det är så sant. Förändring kan vara svårt, även när det är till det bättre. Det är en påminnelse om hur historien formar vår nutid och framtid. Ja, och förståelse som kan hjälpa oss att uppskatta de framsteg vi har gjort. Håller med. Det är fascinerande att se hur samhällssyn förändras över tid. Lektion 12. Kommunikation. Har du hört talas om Helen? Hon kunde inte prata, men hon kommunicerade med hjälp av tecken. Det är otroligt. Det visar hur fyndiga människor kan vara när det gäller att övervinna utmaningar. Ja. Hon var tvungen att hitta sätt att uttrycka sina tankar och känslor utan ord. Jag undrar hur hennes familj anpassade sig till den formen av kommunikation. De lärde sig förmodligen att förstå hennes signaler mycket väl, vilket skapade ett unikt band. Det måste ha varit riktigt speciellt. Kommunikation är så viktigt i relationer. Exakt. Det visar att kärlek och anknytning kan överskrida ord. Definitivt. Det är en vacker påminnelse om att vi kan hitta sätt att ansluta i olika former. Sann. Det betonar kraften i mänsklig anslutning, oavsett metod. Lektion 13. Betrayal. Jag har inte bestämt mig ännu, men vi kanske borde utforska en närliggande stig i bergen. Det låter som en bra idé. Det är något uppfriskande med att vara i naturen. Absolut. Det är ett perfekt sätt att fly vardagens liv och rörelse. Dessutom måste utsikten vara hisnande där uppe. Ja,
Och vi kunde ta oss tid och njuta av landskapet och varandras sällskap. Jag älskar det. Kanske kan vi till och med packa en picknick för vandringen. Det är en fantastisk idé. Lite mat och frisk luft skulle göra en perfekt dag. Exakt. Allt handlar om att skapa minnen tillsammans. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på stigarna. Lektion 14. Skilsmässan. Ibland känner jag att mina föräldrar inte älskar mig längre sedan skilsmässan. Det är svårt att hantera. Skilsmässa kan verkligen förändra familjens dynamik. Ja, det är som att allt jag visste har förändrats. Jag vill bara känna mig älskad. Det är förståeligt att känna så. Har du pratat med dem om dina känslor? Inte riktigt. Jag är orolig att de inte kommer att förstå. Det kan hjälpa att uttrycka hur du känner. Kommunikation är nyckeln, även om det är svårt. San. Jag vill bara att de ska veta att jag fortfarande bryr mig om dem. Det är viktigt. Ibland behöver föräldrar också trygghet. Jag ska tänka på det. Jag hoppas att det hjälper till att överbrygga klyftan mellan oss. Lektion 15. Kanotpaddling och fiske. I lördags var det så kul. Vi åkte kanot först. Jag minns. Vattnet var så lugnt, perfekt för paddling. Ja, och senare gick vi och fiskade. Fångade du något? Bara en liten, men det var spännande. Vad sägs om dig? Jag fångade en stor. Det kändes fantastiskt att rulla in den. Det är häftigt. Det är alltid spännande att fånga något. Definitivt. Jag älskar hur varje resa ger nya äventyr. Jag också. Det är ett bra sätt att tillbringa tid utomhus och få kontakt med naturen. Jag kan inte vänta på vårt nästa äventyr. Lektion 16. Tristess. Lilla Annie var så uttråkad en lat eftermiddag att hon inte hade något att göra. Det låter frustrerande. Vad tror du hon kunde ha gjort? Jag föreställer mig att hon kunde ha utforskat sin bakgård eller läst en bok. Ja, eller till och med skapat sina egna spel. Fantasi kan vara kraftfullt. Exakt. Ibland kan tristess väcka kreativitet. Sann. Det är intressant hur brist på aktiviteter kan leda till nya idéer. Jag undrar om hon upptäckte något roligt under sin tristess. Jag hoppas det. Det är en påminnelse om att vi alltid kan finna glädje i små saker. Absolut. Även en lat dag kan förvandlas till något speciellt. Lektion 17. Utforskning. Han var den första vita mannen som utforskade Botswana, Zimbabwe, Zambia och Malawi. Det är otroligt. Vilken betydelsefull resa det måste ha varit. Ja, landskapen och kulturerna han mötte var nog fascinerande. Jag kan inte föreställa mig de utmaningar han ställdes inför under sina utforskningar. Definitivt.
Det krävs mod för att ge sig ut i det okända så. Och upptäckterna han gjorde måste ha förändrat uppfattningarna om dessa regioner. Exakt. Hans utforskningar öppnade dörrar för framtida resenärer och forskare. Det är otroligt hur en persons resa kan påverka historien. Verkligt. Det är en påminnelse om äventyrsandan inom oss alla. Lektion 18. Myteri. Myteri är ett ord som har väckt rädsla till historiens mäktigaste imperier. Ja, det betyder uppror och kampen om makten. Det är intressant hur det kan förändra balansen inom ett imperium. Rätt. Ofta uppstår det av missnöje bland makthavarna. Exakt. Det visar vikten av att ta itu med klagomål innan de eskalerar. Ja, historien har lärt oss att ignorering av frågor kan leda till betydande konsekvenser. Det är en påminnelse om att enhet och kommunikation är avgörande i alla organisationer. Definitivt. Att förstå varandra kan förhindra sådana drastiska åtgärder. Håller med. Det är fascinerande att se hur historien speglar människans natur. Lektion 19. Den mystiska kvinnan. Inom ett par år dök en kvinna som gick under namnet Anna Anderson upp i Västeuropa. Det är spännande. Vad påstod hon? Hon påstod sig vara medlem av kungafamiljen, närmare bestämt Anastasia. Verkligen. Det måste ha väckt stor uppståndelse på den tiden. Det gjorde det. Många människor var skeptiska men ändå fascinerade av hennes berättelse. Jag förstår varför. Mysteriet kring Anastasias öde är fängslande. Exakt. Har Anna Anderson någonsin gett något bevis på sin identitet? Inte riktigt, vilket ökade kontroversen kring hennes påståenden. Det är så intressant hur en persons historia kan väcka så mycket debatt. Lektion 20. En tid av kaos. Istället för att låta det gå underkom kriget och en 1/8 av hela befolkningen drabbades. Det är en häpnadsväckande statistik. Det måste ha varit en förödande tid. Ja, inverkan på samhällen måste ha varit djupgående. Jag kan bara föreställa mig rädslan och osäkerheten människor mötte. Exakt. Det är viktigt att komma ihåg dessa ögonblick i historien. Det hjälper oss att förstå de kamper som många har utstått. Och hur viktigt det är att lära av det förflutna. Absolut. Vi bör hedra dem som genomlevt sådana utmaningar. Historien formar vår nutid, och vi måste hålla dessa berättelser vid liv. Lektion 21. En minnesvärd souvenir. En souvenir skulle vara ett bra sätt att minnas denna upplevelse. Jag håller helt med. Det är skönt att ha något påtagligt. Vilken typ av souvenir tycker du skulle vara perfekt? Kanske något lokalt som fångar ställets essens. Det är en bra idé. Vad sägs om handgjorda hantverk? Ja.
De berättar ofta en historia och stöttar lokala hantverkare. Exakt. Det är en win-win situation. Har du en favorittyp av souvenir från dina resor? Jag älskar att samla på vykort. De är lätta att bära och meningsfulla. Lektion 22. Välkomstkampanj. Du välkomnar Johan, mig och vår familj till dina hem och grannskap. Det låter som ett så hjärtevärmande initiativ. Det är det verkligen. Det skapar en känsla av gemenskap och tillhörighet. Exakt. Hur tror du att folk känner för det? Jag tror att det främjar kontakter och vänskap mellan grannar. Ja. Det är ett bra sätt att bryta barriärer. Dessutom låter det alla dela sina berättelser och kulturer. Det är så sant. Att dela erfarenheter berikar våra liv. Jag tror att det bidrar till att skapa ett mer förstående och medkännande samhälle. Lektion 23. Miljöansvar. Vi har förorenat vår jord, våra floder och skogar som testamenterats till oss av våra förfäder. Det är en allvarlig fråga. Det är viktigt att ta itu med miljöhänsyn. Absolut. Vi måste ta ansvar för våra handlingar. Ja. Hur tror du att vi kan göra skillnad? Små förändringar i vårt dagliga liv kan ha stor inverkan. Jag håller med. Återvinning och minskning av avfall är viktiga steg. Och att stödja hållbara metoder är lika viktigt. Ja. Det handlar om att göra medvetna val för planeten. Vi bör utbilda andra om vikten av bevarande. Lektion 24. Ny klädkod. Hörde du om den nya klädkoden? Nej, vad är förändringen? De implementerar strängare riktlinjer för ledig klädsel. Verkligen. Det låter intressant. Vilken typ av regler tillämpar den? De vill främja ett mer professionellt utseende på jobbet. Jag förstår. Det är vettigt, särskilt för roller som möter kunder. Exakt. De tror att det speglar företagets värderingar. Tror du att det kommer att vara svårt för människor att anpassa sig? Det kan vara till en början, men jag tror att de flesta kommer att anpassa sig. Lektion 25. Semesteruthyrning. Jag tror att en semesterbostad skulle ge oss mer avskildhet och en hemliknande upplevelse. Det är en bra idé. Det kan kännas mycket mysigare än ett hotell. Exakt. Dessutom kan vi laga våra måltider och koppla av bekvämt. Har du tittat på några specifika platser än? Jag hittade några alternativ som ser fantastiska ut, särskilt nära stranden. Det låter perfekt. Att vara nära stranden är ett stort plus. Ja. Jag skickar länkarna så att du kan ta en titt. Jag skulle älska det. Låt oss hitta den perfekta platsen för vår semester.
Jag är exalterad över att planera detta äventyr. Lektion 26. Säkerställa komfort. Jag förstår fullständigt. Vi kommer att göra allt vi kan för att alla gäster ska trivas. Ja. Det är viktigt att skapa en välkomnande atmosfär. Har du tänkt på specifika bekvämligheter som kan förbättra deras vistelse? Jag tror att det skulle vara en trevlig touch att erbjuda gratis snacks och drinkar. Det är en bra idé. Små gester kan göra stor skillnad. Absolut. Vi bör också överväga att tillhandahålla lokala guider för attraktioner. Ja. Det skulle hjälpa gästerna att utforska området lättare. Låt oss brainstorma fler idéer för att förbättra deras upplevelse. Jag ser fram emot det. Lektion 27. Experimentera med ljus. Vilken typ av tekniker gillar du att experimentera med i ditt fotografi? Jag tycker om att leka med ljus och skuggor för att skapa djup i mina bilder. Det är fascinerande. Ljus kan verkligen förändra stämningen i ett foto. Exakt. Jag älskar också att fånga reflektioner i vatten. Reflektioner kan lägga till ett så unikt element till dina bilder. Ja. Allt handlar om att hitta rätt vinkel och timing. Har du tagit några minnesvärda bilder nyligen? Jag har. Jag tog några vackra solnedgångsbilder förra helgen. Det låter fantastiskt. Låt oss snart planera en fotopromenad tillsammans. Lektion 28. Att göra skillnad. Ja, att sprida medvetenhet är avgörande för viktiga frågor. Definitivt. Tillsammans kan vi göra skillnad i vårt samhälle. Vilka frågor brinner du mest för att öka medvetenheten om? Jag bryr mig mycket om miljövård och hållbarhet. Det är ett viktigt ämne. Har du deltagit i några relaterade evenemang? Ja, jag gick med på en lokal städning förra månaden. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt att vidta åtgärder i ditt samhälle. Jag tror att små ansträngningar kan leda till betydande förändringar. Låt oss fortsätta att stödja varandra i vår påverkansarbete. Lektion 29. Dela kunskap. Jag vill att ni berättar detta för era barn, och jag hoppas att nationens barn också kommer att höra det. Det är ett kraftfullt budskap. Vad vill du att de ska förstå? Jag vill att de ska veta vikten av vänlighet och respekt för alla. Absolut. Att lära ut empati kan forma en bättre framtid. Ja. Det är avgörande för dem att växa upp med dessa värderingar. Har du funderat på hur du ska förmedla detta budskap effektivt? Jag tror att berättande kan vara ett bra sätt att nå dem. Det är en underbar idé. Berättelser kan lämna en bestående effekt. Låt oss brainstorma några berättelser som illustrerar dessa värderingar. Lektion 30. Korruptionsmedvetenhet. Ja, det är chockerande hur korruption fortfarande kan frodas i vårt samhälle.
Absolut. Det är nedslående att se hur det påverkar så många liv. Vad tror du kan göras för att bekämpa detta problem? Jag tror att det är viktigt att öka medvetenheten och främja transparens. Ja. Utbildning spelar en avgörande roll för att stärka människor. Har du sett några initiativ som syftar till att bekämpa korruption? Jag har. Vissa organisationer arbetar hårt för att främja god förvaltning. Det är uppmuntrande. Låt oss stödja dessa ansträngningar på alla sätt vi kan. Jag håller med. Tillsammans kan vi verka för en bättre framtid. Lektion 31. Utmaningar och hopp. Ja, jag har ställts inför utmaningar nyligen. Det har varit utmanande, men jag är hoppfull. Vad sägs om dig? Jag har också haft min del av svårigheter, men jag försöker vara positiv. Det är rätt inställning. Att fokusera på det positiva kan göra skillnad. Absolut. Jag tror att varje utmaning lär oss något. Exakt. Har du lärt dig något värdefullt av dina erfarenheter? Ja, motståndskraft är nyckeln. Det hjälper mig att ta mig igenom tuffa tider. Det är en kraftfull lärdom. Jag har lärt mig att söka hjälp när det behövs. Bra poäng. Att be om hjälp visar styrka, inte svaghet. Lektion 32. Transportalternativ. Det är inte så illa. Finns det några taxibilar också? Ja, jag såg några taxibilar som väntade precis utanför stationen. Det är bra att veta. Det gör det mycket lättare att ta sig runt. Definitivt. Jag föredrar att ta en taxi när jag har bagage. Samma här. Det är bekvämare än kollektivtrafik ibland. Håller med. Dessutom kan du nå din destination snabbare. Exakt. Föredrar du att använda appar för att boka en taxi? Ja, det är så enkelt att begära en tur via en app. Det är också trevligt att spåra bilens ankomsttid. Lektion 33. Resor. Är det något mer jag borde veta? Ta bara med en hatt och solkräm eftersom solen kan vara intensiv. Bra råd. Solskydd är så viktigt när du reser. Absolut. Jag har lärt mig det på den hårda vägen förut. Aj. Att bli solbränd är aldrig kul. Nej, det är det inte. Jag har alltid solkräm i väskan nu. Smart drag. Har du ett favoritmärke? Jag gillar att använda mineralsolskyddsmedel. Det är skonsamt mot min hud. Det är ett utmärkt val. Det är trevligt att hitta produkter som fungerar bra för dig. Lektion 34. Läsa hyreskontraktet. Det är verkligen viktigt att läsa igenom hyreskontraktet noggrant innan du undertecknar det. Absolut. Många förbiser detaljerna och ångrar sig senare. Exakt.
Vilka specifika detaljer tycker du är mest avgörande? Jag tror att betalningsvillkoren och eventuella extra avgifter är nyckelelement. Ja, de kan verkligen gå ihop om du inte är försiktig. Dessutom är hyresavtalets varaktighet viktig att förstå. Rätt. Du skulle inte vilja bli låst till något du inte kan förbinda dig till. Exakt. Och det är bra att kontrollera policyn för att förnya hyresavtalet. Det är en bra poäng. Vissa hyresvärdar har mycket specifika regler. Lektion 35. Shoppa skjortor. Säker. Vilken typ av tröja letar du efter? Jag tänker på något avslappnat och bekvämt, kanske en bomullsblandning. Det låter trevligt. Föredrar du några specifika färger? Jag brukar gå för ljusa färger, speciellt under de varmare månaderna. Ljusa färger passar bra till sommaren. Gillar du också mönster? Ja, jag älskar ränder eller blommönster. De ger en rolig touch. Blommönster är så glada. Har du kollat i någon butik än? Inte än, men jag planerar att titta på nätet först efter fler alternativ. Online shopping är så bekvämt. Du kan enkelt jämföra stilar.